Hej, jag heter Johan Melin. Jag är manusförfattare, regissör och producent till filmen Herrljunga. Och vi sitter här just nu i Sagabiografen. Den biograf som på många sätt influerade mig till att bli en filmskapare. Vi hade ingen tv när jag var liten, så vi gick alltid på bio istället. Och varje gång jag kom ut från den här Sagabiografen så något påverkad av magin jag just hade sett, så brukar jag alltid säga att det här var den bästa film jag någonsin sett. Och Herrljunga kommer vara den bästa film ni någonsin sett på det sättet att jag har kommit tillbaka hit till denna plats som jag är uppvuxen på efter 25 år för att göra min nya film som heter fyndigt nog Herrljunga. Ja, som ni ser här så är vi på Storgatan som är Herrljungas enda gatan. När jag var yngre så brukar man alltid säga: var ska ni gå någonstans? Ja, vi ska gå fram. Och då betyder man ska gå fram mot den här gatan, för det finns bara en gata här. Ja, som ni ser här på tågstationen i Herrljunga. Det är ju ett ställe, Herrljunga, som de flesta byter tåg i, eller på något sätt transitställe där man liksom antingen är på väg någonstans eller på väg ifrån här. Och så var det också när jag växte upp här, att den konstanta känslan och närvaron av tåg överallt. Och den handlar om en grupp vänner som ska fira sin bästa vän, Kalle Andersson, som de inte har sett på många, många år. Och han har dragit sig lite undan från världen. Och på hans födelsedag så hittar de honom död i hans stuga ute i skogen. Och det verkar inte som att det skett något mord eller något liknande som vi är vana vid. Utan snarare så är det omvända, att Kalle har legat där i månader. Ja, här ligger ju kyrkogården. Och det är det här vi är rädda för, att vi ska hamna här. Obetydliga, bortglömda i historien. Och som alla andra egentligen. Och det kanske är det som liksom är människans väg, att vi bygger upp alla de här illusionerna för att slutgiltigt hamna i jorden igen. Och vilka är vi då? Är det först när vi dör som andra förstår vilka vi var? Vi följer då en grupp vänner under några dagar när allt det där blir bortplockat och de ska försöka göra en hyllningsfilm som ska visas då på Kalle Anderssons begravning. Och den här filmen blir på något sätt inte bara, det är ju tänkt att det ska bli en hyllning, men det blir också att de genom filmen förstår vilka de är. Så på det sättet så har man, kan man säga så här, att jag vill också säga att filmen har mer gemensamt med Tillbaka till framtiden än, låt oss säga, Änglagård på det sättet. Jag tror att den har ett universellt budskap där det handlar mycket om att vara här och nu, vilket är väldigt svårt, upplever jag, i dagens fragmenterade samhälle. Ja, som ni ser här så är det här Spegelsjön som är en viktig del av Herrljunga-filmen. Och det är här det händer. Det är här som de unga och våra vänner i filmen drabbas samman. Och Herrljunga är ju på det sättet att den har på något sätt motorn av en mordhistoria. Men det visar sig istället att det är mänsklig dumhet och missförståelse som ligger bakom. Jag tror att det här mysteriet på något sätt gör alla aktiva och försöker ta reda på: vem var han? Vem var han egentligen? Inte bara så som vi kände honom den gången, utan vem blev han till? Och vilka har vi blivit till? Det är vad den här filmen handlar om. Och
vad händelserna omkring Spegelsjön handlar om. Och jag hoppas att när man har sett Herrljunga-filmen att man plockar upp sin telefon och ringer till dem man älskar. Och förhoppningsvis stämmer träff och möter dem också. För att det är det som jag tror håller på att gå förlorat. Hur vi relaterar till varandra. Vi tror att vi relaterar till varandra på det här. Men det gör vi inte. Jag menar, en av de bästa filmerna som har gjorts, Casablanca, den handlar väl på något sätt om kärlek, tid och as time goes by, va? Och på något sätt så är väl det här min egen småbys Casablanca. Där man på något sätt måste släppa taget till sist för att man ska kunna gå vidare i livet. Jag vill gå tillbaka till den här entusiasmen som jag själv känner att jag liksom genom att göra den här cirkeln hittar tillbaka till den här glädjen av att skapa någonting i en tid som säger att allt redan är någonstans uppfunnet. Men jag tror på att den här filmen kan bli unik för att jag gräver precis där jag står. Och det finns ingen annan som kan göra en sån här film för att alla lever vi olika liv. Men jag ser fram emot att få dela den här filmen och dela hur landsbygden och hur människor är mot varandra 2024 eller 2025. Och tack för att ni lyssnade.